vi gör en till, gör dialogen. Det vi kommer att behöva är själva starten. Tunnelblå linjens turlag är på utbildningsdag på Revingehed. Vi filmar på flera olika platser med två team. Sara har lite kämpigt. Fuck. Okej. Okay. Ja. Bra. Upp. Nej, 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 nej. Du kör från början. Tills du klarar den. Kom igen. Tjena, tjena. Det känns jättebra. Klart det känns bra. Ska jag komma med Malmös bästa polis idag? Jaha, så jag ska inte åka med Magnus längre. Relationen Sara och Magnus fortsätter att vara stark på olika sätt. Men det är väl ungefär så mycket jag kan våga säga. Jo, men det är klart att det finns en press när första säsongen gick så pass bra som den gjorde. Men vi skulle ju aldrig göra en säsong två om vi inte kände att vi har mer att berätta. Varv och samma, stand by för mittagning. Vi ska lägga lite väg till.